Oj, oj, oj. God morgon och välkommen till dagens video. Det blir veckovlogg. Jag vet inte varför, men jag måste ha planerat i veckan till att ni vill följa med. Idag så är det måndag den 17 tror jag. Klockan såhär 07:50 typ eller något sånt. Jag har sovit kanske 2 timmar sammanlagt idag. Eller i natt om ens det. Sitter här på bussen. Och vad är det här för att man hittar? Ja, jag glömde helt filma i skolan. Jag hade engelska och juridik och sen så hade jag mesta resten av dem. Och det är faktiskt en bokning, det var askul. Alltså mitt UF-företag är ju Partel Audio UF. Det blir liksom lite reklamsamhet med dem. Och vi hyr ut högtalare, stora högtalare. Så att om någon som bor i Stockholms län ser när vi ska ha en fest nu till typ i maj nästa år och behöver hyra högtalare, så är det bara att se till. Jag är mer engagerad än vad jag kanske låter, jag bara helt slut, jag sov en timme natt. Nu har jag åkt till mitt gym, köpte även en liten sallad och så med mig Nocco hemifrån. Jag fick ju verkligen bara få energi. Jag åker alldeles in på golvet här. Men om jag åker hem nu kommer jag bara somna. Och så kommer jag vakna när det är dags för middag och lite pynt i graven, så kommer dagen på slut, så jag måste liksom göra det här nu. Och det är fucking ben idag igen, alltså jag följer ett träningsprogram och det är fan ben. 4 av 6 på veckan, jag skojar inte alltså. Jag är så otaggad och min docka är fan snart slut. Jag har typ till hit och jag drack en clean drink i morse, så jag ska köpa en till. Det är så himla synd om mig. Klockan är nu 6:06 och jag har gymmat klart. Jag körde lower body burn. Och gud, här har vi enhörningen. Med ett passet. Och jag hade så jävla mycket känsla, så jag körde extra övningar och massa mage och allting. Det känns skitbra. Uff, ja. Oj, men nej, nu tändes ju när mamma stod i vägen. Vänta. Det är en kreation. 1, 2. Oh my god! Jamie, jag kommer stå här på bilderna. Jag ska skicka till Victor. Nej, men det är inte dampa. Bästa! Det gick ju bra det här, hörni. Vad mysigt. Jag vet inte om man slickar på kulan eller vad det är. Gillar du kulan? Är den kul? Här kommer jag med första paketerna under granen. OMG, så har vi filmat också. De är faktiskt till er. Bra hittar. Hur spänd är det på mina julklappar? Väldigt. Nyfiken på rymden också. Vad spännande. Jag ska laga mitt favoritte. God morgon och välkommen till dag 2 i den här veckovloggen. Idag så är det tisdag. Jag är skitförkyld, alltså jag har hostat mig igenom hela natten. Men jag sov fan typ 9 timmar i natt, så att det är väldigt nice. Men så tog bilen aldrig då, för jag, mitt huvud håller på att döda mig. Knäcker jag Nocco på bussen. Och nu så lite smoothie. Min buss går om 10 minuter och jag bara så seg. Men jag ska ändå gå till skolan. Jag sitter också och lyssnar på Matilda och Andreas sista avsnitt av podden. Usch vad så, jag kommer börja gråta typ. Nej, men det är ju som ni vet det sista avsnittet. Och, men vi kände så här, fan. Så sorgligt, alltså jag brukar alltid lyssna på 1,5 annars. Nu lyssnar jag på 1,0 liksom som vanliga människor gör. Men vad jag inte vet att sluta. Alltså gud, jag såg deras podd alltså sen de började typ så här, sen 15:e avsnittet kanske. Det är fan skitsorgligt. Oh, herregud. Jag kom hem från skolan. Jag hade bara en lektion. Vi hade lite svenska lektion. Då var det typ såhär ett julquiz. Och så lärarna hade bakat egna kolor och lite allt möjligt. Jättegulligt. Lite oklart. Jag hämtade ett barnvaktsbarn på dagis. Och sen så var jag tvungen att slå in en av barnvaktsbarnens julklappar åt honom. Eller tvungen. Jag erbjöd mig. Så sitter jag och pissar lite med här. För hans paket i en slag. Nick sen när vi kom från skolan. Malte, den är färdig. Nej, jag tycker du. Bra. Är du? Mm. Jag lägger under graven här. Alltså, sån här mamma vill jag vara. Alltså, kolla. Hur mysigt. Alltså, 1, 2, 3, 4. 8 olika presentsnören. Fix.
Wow. Tre timmar senare är jag färdig. Det gick superbra. Jag står tillbaka till deras skola där min bil står. Tar den till centrum där gymmet och lite affärer finns. Shoppa, så jag klappar förhoppningsvis. Alltså jag brukar aldrig vara så här sen jag klappar. Det är fan den 18 idag och jag har Pontus och Milas kvar. Ja. Den är 2020 och jag kom på att jag kan inte filma Milas present för att hon kollade på mina vloggar och Pontus kollade inte för att jag bytte hand. Vi gör den här gymmen någon gång. Men jag har i alla fall fixat Emilias present, så vi har Pontus kvar. Min lille bror alltså. Och nu så är jag ombytt och färdig. Idag blir det back and core. Fan, hörde ni kolla på en person som har försovit sig med 3 timmar. Jag börjar egentligen 8:30 idag. Gud, min röst. Med en jätteviktig lektion. Natur. Och sen efter det så hade jag matte. Och då skulle på matten skulle han säga vad han fick på provet som var förra veckan. Han brukar aldrig rätta svårt. Men då hade han varit nästan ansträngt för att rätta klart innan lovet. Men som lektionerna missar jag. Och jag är så irriterad på mig själv. För jag behövde verkligen gå på båda två. Eller jag vill ju, behövde gå på naturen och ville gå på matten. Jag vaknar upp och har klockan. Och det är 11:15. Alltså precis då som matten är slut. Jag bara, vad fan. Så när jag äter frukost i lugn och ro, fick snusa i liksom lunchen och psykologi. Och jag har redan haft, alltså vissa har psykologiprov, jag har redan haft psykologiprov. Jag börjar inte igen för klockan 1. Och för klockan 1 då är det danstävling på skolan. Så jag hade egentligen kunnat missa den. Alltså är det en såhär innehållsmässigt eller vad man säger. Men det är jävligt kul att se. Det är verkligen så här rolig grej på min skola. Så det ska jag gå på. Och sen så åker jag även klockan 11:45 nu. Och det är en halvtimme tidigare så jag kan gå till matteläraren och få mig betyg, för jag måste veta. Alltså jag har så bra magkänsla och jag kommer börja gråta, för då har jag verkligen gjort allt. Och jag fuckar det nu, alltså då hoppar jag typ av kursen helt ärligt. Fan. Läng på vitlåt just nu, kan jag visa dig en sån liten tips. Ikväll med Petter och Anna Dias. Min kortfärgista är länkad i beskrivningen. Jag tycker det här är skitnice. Jag är så jävla irriterad. 1 poäng från godkänt. Och det var för att jag, eller ett fel jag fick, var för att jag gjorde så här i delta y delat delta x. Så råkade jag skriva x där det ska vara y. Och y där det ska vara x. Fan, jag suger. Nytt bidrag här och han här bakom här är stort klart. Deriveringsklar så vi säger på matten. Då missar ni också det, bara så du vet. Oj. Men det buggar också. Kolla trusen också.
det blir så gott också. Oj, oj, ett par kör. Och tvillingen. Det kanske ser ut som att jag river en, men det är bara en illusion. Ibland när jag gör det här kommer folk fram till mig efter och säger: Joshua, jag såg verkligen att du rev den, men det är bara en illusion. Och man kanske även hör att den rivs, men det är bara en illusion. Nu är den rätt riven här. Det var bara meningen att det skulle vara en illusion. Men där är den återställd. Danstävlingen är över och bidraget som innehöll en stor dröm i klass kom trea, skitkul. Förra året så vann i min klass. Jag skulle ha gått med, men jag var i Malaysia. Alltså det var såhär, vi tog alla våra små danser som hade utbildat den och lade upp dem till ett. Och så försökte köra High School Musical. Jag kan länka den vloggen, för jag vloggade, eller jag filmade faktiskt. De kör en livesändning, oj här backas det. De kör en livesändning av danstävlingen. Så jag såg på den från Malaysia, Kuala Lumpur. Så jag länkar den vloggen på höget. Nu kan jag fixa en present till min lillebrorsa, julklappen. Present på att fixa. Och det var motiveringen till varför vi är just här, kan jag säga att skjorta typ det enda han har på sig när han är utanför huset. Vinrött har han inte. Och vinrött passar väldigt bra på mig. Och jag på honom är jättelika i utseendet. Så att boom, det passar bra på honom också. Yay, nu har jag visat absenter. Wow, alltså 5 dagar innan jul. Alltså jag får också present typ den 23. Men alltså det här är väldigt sent för att vara mig. Jag brukar börja typ i september. Jag tycker att det är så jävla kul. Är väl det här småsyskonen till för? Vad duktig du är. Jag tror att det här är rätt, men jag vet inte fan om det funkar. Var ska vi någonstans nu då, Emilia? Nu ska vi till vår farfar som fyller 85 år idag. Hipp hipp. Hurra. Hallå. Det har varit lite strul så här med bilarna. Jag har stått och skrapat här. Så det var inte jättekul då, men jag gjorde det. Och sen så bara funkade inte nyckeln. Pappa hade med sig en nyckel på sin nyckelkrypare. Alltså det blev jättejobbigt. Ska vi ta en annan bil, starta inte den. Ja, men nu hittar vi en extra nyckel till den här. Så att nu kör vi. Häng på. Nu ska vi hem till vår farmor och farfar. Och mamma och pappa är Pontus också redan där. Mm. Och vi ska typ äta tårta. Sen ska vi hem igen. Är du taggad eller? Ja, nu ska jag äntligen vara hemma. Ja. Fjärde dagen på raken. Gain. Vi är hos farmor och farfar nu. Och jag måste bara säga den här backen som är här, alltså memories. Det är en sån backa som kommer ge mig, eller en sån plats som kommer ge mig glädje livet ut. Där satt pappa med pappa skidor, jag är typ 1,5 och skulle jag åka skidor och grejer och pulka och allt vad det var. Mina är sprang ifrån, hon är lite arg för att jag åkte till Linné och hämtade, jag vet inte om hon sa det, men jag åkte till Linné och hämtade upp jag köpte julklappar på hennes UF-företag, Luxury Bag UF, shout out. De säljer såhär säckespåsar, typ som man kan lägga grejer i. Skitnice. Och jävlar, lite mamma och farfar. Grattis på födelsedagen, Gator! Hur gammal fyller du? 85. Det kan man inte tro. Ja då. Nej, det kan man inte. Nej, det. Nu säger man grattis på tjeckiska. Jag är så glad att jag hör dig i familjen. Ja, det är samma. Ingen gubbe som jag, gammal som jag, har så vackert tjej i familjen. Nej. Ingen, jag känner ingen. Så. Därför jag är så glad. Ja, men hur säger man grattis på tjeckiska? Děkuji. Děkuji, tankesen, thank you. Děkuji. Men det är ju tack. Hur säger man grattis på födelsedagen? Jag gratulerar k till födelsedagen. Okej, säg hela meningen. Gratuluji k narozeninám. Děkuji. Jag just nu har pratat om dig som marknadsförare. Oj, i UF-företaget. Ahoj.
Oj. Det jag tog bild på oss med sin mobil. Och så ser vi andra bilder han tagit. Och alltså han och Babbi tagit bild med selfie-sticken. Gud vad söt han är, Edjad. Jag vill visa dig den här grejen. Oj, party loud. Du började alltså fota mig med blixtna hela mitt framför alla. Det såg ganska kul ut. Eller älskling. Det är vi kul. Ja. Det är ganska kul. Zötis. Typisk Bobby. Ja, typisk Bobby. Bus Bobby. Här har vi den berömda selfie-sticken. Är det en selfie på Gäddas mobil? De har tagit med den här. Det är från Pontus. Fick ni den av honom? Ja, för jag det fick jag Pontus som julklappare för 2 år sedan. Mycket. Jag är så glad att du kom också. Mina närmaste är här. Vilken fin bild. Tarzan är, vad heter det? Movistar. Movistar. Jag tycker om hans tänder när han skrattar. När han skrattar. När man har öppnat mun, vad heter det? Du har några fina... Jättefina små tänder. Nu känner du att han är nöjd. Han är nöjd, nöjd, nöjd. Här har vi de här bags jag köpte av min kompis Linnea som har UB-företag. Som sagt, luxury bag, UB får man väl köpa. Okej, lite spons till min härliga kompis. Jag köpte 5 stycken såna här som jag ska ha sladdar i. En till mig och sen till mormor och farfar. Härligt! Planen var att det här skulle vara en veckovlogg. Och det är liksom onsdag. Jag kände att jag skjuter upp tillräckligt på att jag får göra en vlogg. Så jag tänkte att jag avslutar vloggen här. För jag kommer nu bara äta middag. Och förhoppningsvis städar det här. Men jag vågar inte lova mig själv. Och jag går och gymma liksom. Så att mer än så blir det inte idag. Och imorgon får jag sommarlov. Eller oh my god, jullov. Så det blir 2 delar i min veckovlogg. Den här delen. Och så börjar jag en ny del imorgon. Tack för att du kom på den här videon. Hoppas Tommy hörs nästa. Puss puss.